Känner du nu, om ni såg på den förra videon när vi var på Böda Sand och hoppade på den där studsmatteparken, så gjorde jag en double kaboom och jag fick ingen rotation på den, så jag tänkte försöka lära mig få bättre rotta på double kaboom, så nu kör vi. Först kommer jag ta och spruta vatten på studsmattan så att jag får mycket bättre höjd. Japp. Nu hämtar jag vattnet så kör vi. Så nu har jag sprungit in här för jag ska snart ut igen och hoppa lite. Men det var allt för den här videon och jag landade ju inte på fötter som ni såg, men jag har landat på fötter förut på Böda Sand. De där med dubbelstöds hade jag då av Simon. Men nu hade jag ingen dubbelstöds eller någonting och det var därför jag landade på knäna. Men sen i några andra videos kommer ni se mig, kommer jag landa på knä, nej då säger jag på fötter. Men det var allt för den här videon och syns i nästa video.